Jag har en fråga. Den skulpturparken som var jobbig där, den var inte särskilt välkommen till kommunen. Vad kommer det sig? Du var med och röstade då. Vad var det som var fel då? Det såg inte vad som var fel. Nej, vi tyckte det var rätt bra att den behölls i skogen. Det var indiangrejer. Och, alltså, indian? Ja, det var mycket som är föremål man säger, som passar bra att ha i en skog. Det är ju svårt att ställa ut dem på annat ställe. Och, men om någon ruttning så småningom, det får ju ske på ett naturligt sätt. Vad ska jag stå? Det var ju vilka kommuner vi inte har en gång. De avsåg det, vi inte har det ju. Ja, jag vet inte mycket mer än det vi sa, att den passar i en skog. De beslutade att de skulle frakta bort mina skulpturer till våren, står det. Ha? Ja, det har jag ingen minne av att jag det står. Har. Nej, och nu har jag tagit in fot. Nej, jag tror jag inte, utan det står för fan på beslutet ju. Alltså. Ja, det skulle faktiskt bort till våren, står det. Och det andra skulle ligga till nej, 2 år till. Ha? Det är mycket möjligt. Där får jag kolla upp. Men vi hade ju ingen möjlighet att ha liksom, vart skulle vi kunna. De skulle stå upp i skogen, de skulle stå där. Alla folk som bor på det vill ju ha det. Hon. Jo, men det är ju kvar där. Ja, jag har tagit in för så ska måla upp det. Det tror jag inte vi ska flytta på. Det får naturligt sett, det är ju gjort av trä. Ja, men så småningom kommer detta kanske liksom med tidens tand tar hand om detta. Men fram till dess så finns det ju det för människor som. Ja, men hör en ting på mig. Du känner det här är, om vi fick 10-15 personer från Norge varje dag för exempel, så blir det alltså det blir 400-500 000 netto vart år bara på, så tjänar bara på allt de köper. För jag är mest berömd i hela Norge, vad så vet du om det? Ja, alltså, folk kommer på, ja, men det är ju så. Och då kommer folk för att se på min skulptur, ser du. Och med tid ska det vara hundrevis av människor hver dag som kommer titta på skulpturen, skulpturparken. Ja. Ja, det är mycket möjligt. Så du kunde tjäna en miljon om då och var så stor där. Ja, det är bra. Du får ta ett samtal med Claes Pettersson. Ja, men han fattar ingenting. Han fattar ingenting. Nej. Det är ju han som styr. Än så länge här i Vika. Super. Det är min hund som styr. Ja. Det är min hund som styr. Ja, det är bra. Okej, hej. Än så länge.